Hej! Jag kommer från Kryptonite och heter Daryl. Idag tänker jag berätta om en av våra bästa tjänster, vårt stöldskydd, eller ATPO, som står för Anti-Theft Protection Offer. Vårt stöldskydd, ATPO, som vi började med 1978, är ett tillvalsalternativ vi erbjuder. Du måste registrera dig för att ta del av det. Så här fungerar det. Om din cykel, motorcykel, skoter etc. blir stulen genom att man bryter upp kryptonite låset betalar vi dig baskostnaden för din cykel, MC eller vad som stulits exklusive skatter och tillbehör enligt de maxbelopp som gäller eller din självrisk när det är tillämpligt. Men kom ihåg, ATPO erbjuds som ett tillval och du måste registrera dig för det. ATPO är inte heller avsett att vara en cykelförsäkring. Leta reda på etiketten på förpackningens framsida för att se beloppet som ATPO täcker eller gå till produktens sida på vår webbplats. Detta erbjudande blir nu tillgängligt för fler kunder världen över genom lanseringen av vår nya globala ATPO. Vi har också förlängt tiden som man kan få täckning. Du kan nu teckna dig för upp till fem års täckning. Vi har dessutom höjt beloppen som en kund kan få. Vi erbjuder upp till 4 500 euro till cykelinnehavare och upp till 1 750 euro till innehavare av motordrivna fordon. För att bli berättigad till ersättning måste man ha registrerat sig inom 30 dagar efter att låset köpts. Det är lätt att registrera sig. Det är bara att besöka vår webbplats och klicka på Registrera stöldskydd-knappen till höger på hemsidan. Följande information krävs för att fullborda registreringen. Information om låset, inklusive kopia på inköpskvittot. nyckelnas nummer. Du behöver också lämna uppgifter om fordonet, inklusive baskostnaden. Serienummer, en specificerad faktura, såväl som en bild på cykeln eller motorfordonet. Om du har en specialbyggd eller begagnad cykel eller motorfordon och saknar en faktura, kan du gå till en lokal återförsäljare och få en värdering som speglar cykelns eller motorfordonets nuvarande värde. Vi behöver också kontaktuppgifter för dig. Du måste också ange om du har en försäkring på din cykel, ditt fordon. Du måste godkänna våra villkor och bestämmelser. Du får också se våra videor om korrekt låsning. För våra enklare säkerhetsprodukter är kostnaden för att registrera sig från 9,99 US dollar för ett år till 29,99 US dollar för fem år. För produkterna av hög och ultimat standard är första året kostnadsfritt. För ytterligare år därutöver är kostnaden från 9,99 USD för två år till 24,99 USD för fem år. Om din cykel eller ditt motorfordon blir stulet ska du rapportera stölden till polisen inom 72 timmar. Meddela omedelbart ditt försäkringsbolag om du har en försäkring meddela Kryptonite inom sju dagar från stölden. Du kan kontakta oss på vår webbplats genom att lämna in en anmälan där eller genom att ringa oss på 001-781-828-6655. För att lämna in en fordran, besök vår webbplats och klicka på knappen Lämna en fodran på huvudsidan för ATPO. Kom ihåg, kablar täcks inte av ATPO. Om du har köpt en kombination av ulås kabel, täcker ATPO ulåset men kabeln är bara ett sekundärt skydd och bör aldrig användas som huvudlås. Denna information återfinns också på förpackningen till kombinationen u-lås och kabel. Du behöver ge oss följande uppgifter när du lämnar in ett ersättningskrav. Först, dina kontaktuppgifter. Därefter, ditt registreringsnummer. Kom ihåg att om du inte har registrerat dig kan du inte heller yrka någon ersättning. För det tredje, en kopia på den officiella polisanmälan. Vi behöver också en beskrivning av låsningen, hur du säkrat cykeln eller motorfordonet genom att låsa det till ett orörligt eller fast föremål och information om hur låset faktiskt inte fullgjort sin skyddsfunktion. Vi behöver en bild av det upprutna låset, en bild av en av originalnycklarna och, om tillämpligt, intyg om självrisken från försäkringsbolaget. Om du har ytterligare frågor om ATPO, besök FAQ-avdelningen på kryptonite.sendesk.com. Du kan också rådfråga din lokala återförsäljare av cyklar och motorfordon och du kan fråga oss på vår webbplats kryptonitelock.com.